Låt oss be. Nådens Gud, du som kommer till oss i Jesus Kristus, vapenlös men starkare än världens makter. Hjälp oss att under detta nya kyrkoår ta emot dig i våra liv och i vår församling. Låt ditt ord och dina sakrament ge oss ny kraft och glädje. I Jesu namn. Amen. Upplyft era hjärtan och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Matteus evangeliets 21 kapitel. När Jesus och hans lärjungar närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget skickade Jesus iväg två av lärjungarna och sa till dem: Gå bort till byn där framme, så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem, led hit dem. Om någon säger något så ska ni svara: Herren behöver dem. Men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det sagts genom profeterna skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion: Se, din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem, och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som gick efter, ropade: Hosianna, Davids son. Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Hosianna är ett rop om nåd. Det betyder ungefär: visa oss nåd, rädda oss. Vad vill vi att Gud räddar oss ifrån? Och vad vill vi räddas till? Jag ropar mitt hosianna idag för mänskligheten, för pandemin som härjar i världen. Jag ropar mitt hosianna för sjukvårdspersonal och patienter, för anhöriga och alla oroliga. För forskarna som arbetar för att få fram ett vaccin. För alla våra beslutsfattare över världen som strävar efter att ta kloka och svåra beslut. Jag ropar mitt hosianna för den här planeten. För att vi ska förstå, ta in och lyssna på både klimatforskare och på jorden själv. Att det är viktigt. Det är på allvar att handla därefter. Jag ropar hosianna. Ja, Gud, om din nåd ber jag för alla som tvingas på flykt från sina hem. Jag ropar mitt hosianna för alla konflikter i världen, all orättfärdighet som pågår. Jag ropar mitt hosianna här i Stockholm för alla som lever hemlösa på våra gator, för allt våld,
för allt hemskt som sker där ingen ser. För alla barn, unga och vuxna som mår dåligt. Är det någon som hör mig? Kan jag ropa mitt hosianna till en pilgrim på en åsna? Vart kan jag vända mig med mitt rop? Jesus kom ridande till dem alla. Den Jesus vi väntar på, som jag ropat mitt hosianna till, kommer då som nu till alla. Då och nu finns ett hopp i vårt hosianna-rop, för vi ropade till någon. Vi ropar till ett du som är större än alla våra brister och tillkortakommanden. Till Kristus, han som stannar också när livet är som svårast och ensammast hos varje människa. Hosianna, Davids son, kom, rid in i våra hjärtan så att vi kan leva i nåden och kärleken. Amen.
så önskar jag er, trots allt, att ni kan få en riktigt fin första advent. Glad advent!